god morgon. Klockan är 5 på morgonen alltså. Ursäkta min morgonröst. Det är så här jag låter egentligen när jag dricker 8 glas whisky. Idag hade jag tänkt att ni skulle få följa med mig hela dagen faktiskt. En hel dags vlogg, för att jag ska göra en ganska mycket grejer idag. Vi ska börja med att fara till jobbet i typ 2 timmar. Och sen så ska jag fara göra halkbanan. Och det är jag taggad på. Det verkar inte som det är just nu, men jag är jävligt taggad på halkbanan. Sen efter det så har jag körlektion. Vad händer efter det? Och sen är typ dagen slut. Men ja, vi får väl se vad som händer efter det. Men halkbanan, dit ska vi. Så jag ska göra mig i ordning nu och hinna fara till jobbet i typ 2 timmar. Sen måste jag vidare, för att så är det. Yay! Fy fan alltså. Jag ska försöka sätta upp håret, men ni stör mig. Okej, okay. Sådär. Nu har jag fått på mig lite kläder också. Så jag inte går runt naken. Jag har inte vaknat än. Alltså det har gått en kvart. Och jag som inte ens tagit mig längre. Jag har bara tagit på min tröja. Nu ska jag sminka mig i alla fall. Och det är faktiskt mitt bästa tips. Om du vill vakna, sminka dig ordentligt. Alltså mycket eyeliner eller köret. Alltså då brukar jag vakna. Om jag har tur så gör jag det idag också. Klockan typ 5:45 eller något sånt där. Jag ska ta mig till jobbet. Gud vad jobbigt. Ja, jag ska bara packa ihop mig, sen ska jag fara till jobbet. Så. Alltså den här skjortblusen, den är ny. Det är första gången jag använder den. Den är nice, för att den är så stor och flygig och nice. Så jag bara, vad ska jag för skor? Ja, jag tog på mina vanliga rosa dojer. Och så tog jag på mig den här, för att jag brukar ha den. Det är som min halsduk på typ nu på våren. Men jag tycker att jag syns som en snack. Kulturtant typ. Jag vet inte. Att man blandar 2 mönster, ett randigt och ett liksom, jag vet inte vad det är för mönster. Jag vet inte, jag känner mig som en kulturtant. Hej hej, välkommen in. Tack. Ja. Nu får vi. Där. Nu är jag färdig på jobbet. Jag är alltså då på väg till min körskola. Och jag ska vara där i flera timmar. Jag vet inte ens om jag får någon mat. Kommer jag överleva? Klockan är 8 nu. 8:30 till 14:30. Det är jättelänge. Ja, jag tog med mig en banan och en macka i alla fall. Och Ramlösa. Ses där. Nu sitter jag i en egen bil här. Jag har inte kunnat filma någonting och nu blir det skitkonstig vinkel, för att jag glömde att ta med mig tejp. Så jag kan inte tejpa fast den här jävla kameran någonstans. Jag har den som ingenstans liggandes. Eller jag har den, nu ligger den ju på sätet, så att ni får liksom vara nöjd med den här vinkeln. Men det blir ju jättetråkigt. Liksom jag kan inte, jag ska ställa den där. Alltså ni kommer typ flyga iväg. Ja, nu ska jag i alla fall köra 70 och så ska jag väja för en älg. Så att jag kommer ju tvärbromsa, ni kommer ju flyga iväg. Jag vet inte vart jag ska ställa er. Kul. Men ja, vi får se. Nästa är min tur. Då ska jag komma upp i 70 råsnabbt. Men alltså jag kommer typ inte våga. Nu är det typ min tur. Cecilia, varsågod. Cecilia, varsågod. Jag märkte det, men jag blev lite rädd faktiskt. Okej, men testa nästa gång att inte göra det. Ja. Vart hamnade ni nu då? Bilen vart hjälplöt. Men oj Jennifer, det måste jag ha gått nästan 90. Ja, jag glömde att på fastighetsmätare. Ja, det här kan ha gått nästan lite. Det här har varit farligt. Ja, jag märkte det. Ja, jag märkte det. Lilltjejen bara. Jag ska försöka backa dig ifrån. Ja,
Men det känns skönt i alla fall att sitta i en bil ensam, om jag ska vara helt ärlig. Jag känner som att jag har inte gjort något annat i mitt liv. Jag är så halvkäs på att välja rätt växel bara när jag ska bromsa ner. Även det var kul, men jag måste dra igång vindrutetorkaren. Kan du tänka igen på det ni andra också? Ha koll på hastighetsmätaren, för det blir farligt om det kommer över 90. Då hinner vi inte få stopp. Hur fan hinner hon gasa upp till 90 ens? Jävlar vad hon så bara... Det är två tvillingtjejer. De såg exakt likadan ut båda två. Kör fram en bit nu då, Filip. Filip, kör fram en bit. Jag står i backe. Nej. Skit i det. Jag undrar hur mitt ansiktsuttryck såg ut, om det syntes ens på kameran när jag körde. Fan att jag glömde att ta med mig tejp alltså. Stopplikten är liksom pytteliten. Det är typ så här liten, liten, vad heter det, pinne bara. Så här. Jävlar vad fort, ser ni? Ja. Så där, alltså man ser ju inte annars. Ja, Cecilia, den fart du nu väljer i början, då håller du ända fram, var du än väljer för fart. Ja, tack. Ja, jättebra Cecilia. Jag fick ju motorstopp istället. Ja, men det gör ju mindre. Alltid när du bromsar, ska bromsa lite kraftigt, gå ner med båda pedalerna alltid då. Nu ligger ni på golvet, kameran. Fy fan alltså. Det är ju kul, Sandra. Men det är lite halvläskigt kan jag väl tycka. Sandra? Det är inte jag som är Sandra, va? Ta fram Filip. Nu är du där igen och står och hänger. Ja, ja. Ja men fy fan vad härligt det är att köra bilen ensam. Alltså det är helt sjukt. Helt sjukt. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Mycket bra Sandra. Nu är det Fjelle. Jag vill ha en annan bana. Skinsäten. Jag vill gasa upp till 70 och bara... Segertäng! Men man var ju dränkt också när man kom där ute. Nästa gång var det min tur. Cecilia, då tänkte du att du skulle få ligga på 10 km också och prova. Ja, jag kör allt jag kan. Jag vågar ju inte, för jag är för feg. Men jag vill köra fort. Men jag vågar inte riktigt. Kan jag köra? Ja, varsågod. Ursäkta mig. Ja, jag har... Ja. Jag vågar inte hålla... Alltså, jag vill bromsa tidigare. Ja, jag såg att du gjorde det. Men det är att här kan det inte hända någonting. Jag skulle vilja se att du fick känna hur det känns när det inte går riktigt bra. Det är jättebra att du håller det beteendet. För man ska ju vara rädd att det ska hända något. Absolut. Men du kan väl testa på lite grann här i alla fall. Men du får få byta här med Josef. Ja, nu ska jag köra en automatbil. Men vad i helvete, det är ingen koppling. Vad är det som sker? Alltså, det... När man kör den här automaten, ska det vara på D eller? Jag har aldrig kört automat förut. Ja, nej, men det är bara hindriven och släppa broms. Då kommer bilen bara rulla av sig själv. När du har på D och släpper broms, då far den. Och när man stannar hemma är bara längst upp på P. Du måste också hålla på bromsen för att kunna starta igång motorn. Så att när du håller på bromspedalen, då kan man trycka på startknappen. Det här är typ den konstigaste jag har kört i mitt liv. Ja, nu är det bara gas och bromsa. Det är väldigt enkelt. Det som har suttit i den här bilen är ju rak som en jävla pinne. Jag hittar ju inte den här jävla ryggrejen. Jag känner mig som en stel gubbe. Gud, vars är kopplingen? Så jävla konstigt. Ja, men kul. Ska man... Aha, okej. Får Cecilia prova samma sak. Upp i 70 och så väger du till vänster. Upp i 70. Men för fan.
Mycket, mycket bra. Men alltså den här automat, vem fan kör automat, seriöst? Det är typ det värsta jag varit med om. Det är jättelätt att köra för fort i en automat. Alltså på riktigt. Jag vill ju liksom bara gasa iväg, för att det är som bara gasa och så. Ja, gud. Mycket, mycket bra. Tack, tack. Den stannar ju liksom. Stäng av skiten. Där är ryggrejen. Uff, tack. Fan vad skönt. Bra, du fick känna på det där. Men automat kommer jag nog aldrig köra i mitt liv, känner jag nu. Alltså den här var ju det är jättetråkigt att köra automat. Var ska jag ha foten då? Ja, då använder jag ju som inte vänsterfoten. Den bara ligger där som en lam liten mask. Hur kändes det där då, Filip? Det kändes läckare, men jag tror att jag stampar på gasen och bromsen samtidigt, så det var ju inte optimalt. Hur mycket vill Cecilia öka farten då? Jag tror jag körde 70 sist. Och hur gick det då? Ja, det var ju väldigt lätt att komma upp i 70 jättesnabbt med den här bilen. Men jag kan ju prova att köra 75 kanske i alla fall. Eller kanske 80, jag vet inte. Fixa att prova med 80. Mm. Upp till 80 nu och ligg kvar på det. Yes, då kör jag. Ja. Jag körde faktiskt 75. Tveksam. Det gäller att du ligger kvar på 75. Släpper du gasen 30 meter innan, då har inte du 75 i skärmarna. Då gasar jag upp till 85. Då hinner jag släppa gasen innan. Så jag kommer ner till 80 när jag kom fram. Så kan man göra också, absolut. Jag tyckte att jag körde rätt hastighet. Jag gjorde det. Tveksamt, mamma. Jag är för bra förare för er. Nej. Han som kör framför Filip, han bara, ja men jag måste jag pressa ner gasen och bromsen samtidigt. Då använder jag helt fel fot. Då har han ju fel fotarbete. Man kan inte gasa och bromsa samtidigt. Det är helt omöjligt. För vänsterfoten har ju alltid på kopplingen. Sista chansen är att komma upp i rätt fart, varsågod. Tackar. Ja, Cecilia, som du känner så är det ett bra däck på den där bilen. Nu kör du ju faktiskt 83. Akta dig då, Filip. Jag tror jag har ställt mig bra nu. Nu ska jag köra en elbil. Jag vet inte om ni ser. Gud, parkeringsbromsen var i. Den bara blinkar på. Okej, chilla då. Nu ska vi... Alltså det här är ju riktigt obehagligt att köra bilar som inte ens låter när man kör. Alltså förstår ni vad jag menar? Den är helt tyst. Varför låter den så mycket? Man ser ju knappt vad man kör. I'm ready. Det står ready. Coolt. Eller vi ska i alla fall köra på den här bana 2 nu. Och då ska vi köra 50 km i timmen på en sån här slingerväg. Och sen så kommer man fram till ett stopp. Och sen så ska man köra på den raksträckan ganska snabbt. Och så ska man komma till ett ställe där man ska då tvärbromsa. Uff. Och kolla bromssträckan då. Så det är ju lite spännande. Och då var det några staket där det skulle stå då 10, 20, 30, 40, 50 meter och så vidare och så vidare. Men alltså att köra en elbil, man bara ska stänga av den medan jag väntar eller tror jag gör det. Tänker man bara, nej nu är det parkeringsmode! Ah, ja. Alltså jag blir typ grillad. Det vi fick göra där inne nu, jag filmade bara pyttelite, alltså en sekund typ av en bil som har krockat med en älg. Och så fick vi då, Och Cecilia, varsågod. Ja, nu får jag köra. Perfekt, tackar.
Gasa upp till 50 då för fan, så jag säger gasa upp. Jag vet inte vart jag ska ha. Kan du se Filip? Ja, ni får ligga där. Det är för satan sopa här. Vad säger Cecilia då? Tyckte du också att det var halkigt eller? Ja, det var väldans halkigt. Jag var inte alls beredd på det. Jag körde inte heller 50. Jag körde typ 20. Ja, det var svårt. Cecilia får också åka upp i 35 och bromsa hårt. Kör upp i 35 och bromsa hårt. Ni lär ju flyga såklart. Jag sätter det där. Sorry. Men gud, nej men gud, jag kör för fort. Ni bara flög iväg på golvet. Jag pratade inte klart kanske, men... vi fick se den här älgen som hade krockat och sånt där. Och sen så fick vi sitta i en krockstol där vi då skulle krocka i 7 km i timmen. Och den bara, dusch! Man bara flög, alltså det gjorde jätteont. Alltså mina bröst var mosade på riktigt, det gjorde svinont. Sen fick vi sitta i en bil som voltade, som snurrade ett varv såhär, woop, woop. Alltså jag fick nästan panik, jag fick helt ont i huvudet. Alltså det var jättejobbigt. Jag har ju en fobi för att vara på, upp och ner. Men det gick ju bra, men alltså fy fara och, alltså att ligga där och hänga i luften i bara några sekunder. Det var riktigt obehagligt. Nej, det vill jag inte göra om. Cecilia, varsågod och kör du också och på ett säkert sätt då. På ett säkert sätt. Fy fan vad halkigt det är. Ja, fy satan alltså. Det är riktigt jävla halkigt. Jävlar alltså. Riktigt jävla halkigt. Riktigt jävla halkigt. Ja, det såg ju väldigt stabilt ut Cecilia. Kändes det så också eller? Ja, men det kändes väl bra. Men alltså jag körde ju typ 15 km i timmen. Ja, och jag har faktiskt varit med om att det var så fruktansvärt halkigt att jag fick lov att göra det. Det händer inte jättemånga gånger per år, men det händer. Det kan vara bra att vara med om det i alla fall. Mm. Och Cecilia åker upp i 70 och håller 70 ända fram innan du bromsar, så bromsen kan bli relevant. Men bromsa stenhårt. 70. Alltså jag hade kunnat bromsa hårdare. Jag hade kunnat bromsa hårdare tror jag. Ja, då gör du om den där bromsen i 70 så att du törs bromsa riktigt riktigt hårt. Det är bra att göra det i flera varv. Det är för lätt. Men nu kommer det att sladdas. Do you really want me? I can't understand that you mind. Gud, tänk mot se mig. Pinigt. Pinigt. Cecilia, då testar du också att köra 50 så länge det bara är möjligt. Så länge det bara är möjligt. Åh gud, åh gud. Slirigt, Cissi, slirigt. Oj, oj, oj. Slirigt. Hej åt helvete. Alltså det låter som ett tåg. Den här bilen. Det låter som ett X2000-tåg. Vad säger du, Cecilia? Kan du hålla 50 hela vägen? Det var helt omöjligt att hålla 50. Alltså jag stannade ju nästan där på mitten. Bättre lycka nästa gång. Jag testar allt, men jag är för feg. Det är ju bara det som är det grejen. Du vill göra så här, Cecilia. Åka upp i 70 så bromsar du hårt. För så länge du har raka hjul kan du bromsa hårt hur mycket som helst. Det händer ingenting. Mm. Upp i 70 nu då. Har du 50 hela vägen? Jag är på 70. Nej, det är det. Och bromsar. Nu! Ja, 35 där också. Hör ni hur bilen låter? Upplev mer, upplev mer, upplev mer med bredbandsbolaget. Cecilia, vill du testa bromsa i 90 så får du göra det. Annars gör du om i 70 eller 80. Jag kör 90. Ska vi köra 90, grabbar? Jag kan ju säga som så här, att bromssträckan blev exakt samma. Jag hamnade på 35 hela tiden, förutom första gången då vi körde 35 km i timmen. Men nu när jag körde 80, nej nu när jag körde 90, jag körde precis 90, så var det samma som när jag körde 70. Så fin på Cecilia, kan ni åka tillbaka och parkera vid garaget? Nej! Ja hörni, det här var en händelserik dag. Det var ju väldigt svårt att filma eftersom kameran bara flög omkring hela tiden. Och jag vet knappt vad som ens har blivit filmat, om det här ens har blivit en video överhuvudtaget. Jag kom hem. Nej, vänta förresten. Efter
halkbanan så körde vi då tillbaka in till stan, för det var ju ute i Hörnefors. Då hade jag körlektion en timme. Då sa hon liksom att hon bara, du är liksom klar nu. Hon bara, du behöver inga fler lektioner. Vi kör vi avbokade liksom, de hade inbokade. Och så ska vi köra lilla uppkörningen på måndag. Men då ska jag köra med en annan lärare. Och det är liksom, ja, bara för att bevisa att jag är klar, typ. Och sen så har jag ingenting mer bokat förrän teorin och uppkörningen. Jag var så glad, jag glömde ju bort att filma och allting och sånt där, alltså. Men jag var så lycklig för att jag har tagit så många lektioner nu. Jag hade ju köpt 13 lektioner, men nu är jag uppe i 17 lektioner, tror jag. Det kanske till och med blir 18 med den på måndag. Men hur som helst, efter det är jag klar. Och jag kan bara ta min lilla bil och bara köra själv och bara, det är så jävla skönt. Ja. Men när jag kom hem, jag däckade på soffan. Jag hade så jävla ont i huvudet. Så jag däckade på soffan, sov i typ 2 timmar. Nu har jag ätit mat, diskat lite grann. Och nu ska jag typ gå och lägga mig igen. För att jag ska upp och jobba. Jag börjar jobba 6 imorgon bitti. Så då vet ni. Så där går halkbanan till. Tack för att ni kollar på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Och tryck gärna på den här lilla klockan bredvid, så ni får notiser om när vi lägger upp nya videos här. Lämna en like. En stödlike för mig och mitt körkort som snart är klart. När den här videon kanske kommer upp kanske jag har körkort redan. Det kommer bli så härligt. Ska fara och handla med bilen själv och åka till jobbet. Ja, ni vet. Det är jävla skönt. Ja, men som sagt, tack för att ni kollade. Ha det bra, vi hörs. Lämna en like. Puss, hej.